Hej och välkommen till N3 Whisky. Det här är avsnitt 98. Jag sitter här idag med mig själv, Jeroen Wolters, och med David Tjäder såklart. Det jämna avsnittets första. Hej David. Tjena. Vet du vad jag kom på nu, Jeroen? Berätta. Jag kom på att nästa gång det är ett jämnt avsnitt och jag är första höjet, då är det avsnitt 100. Jävlar vad det ska firas att jag är första höjet på avsnitt nummer 100. Det där var ju kul att du sa det, för att just i avsnitt 100 har vi ju sagt att när varje rent 100-tal, då kommer vi ju byta, så att vad är det? Udda. Var du inte med på den? Nej, okej. Nej. Never gets old. Nej, eller hur, verkligen. Nej, men härligt. Är läget? Är det bra? Jo, det är fint. Det var inte länge sedan vi sågs. Det är ju, vad är det, 6-7 timmar sedan. Så ja, jag är glad att inte ha försämrat oss värt sedan dess, så det är bra. Ja. Ja, det var härligt. Ja, det var härligt, för fasen. Ja, Mattias, hur är det med dig då? Ja, men det är helt okej tycker jag. Jag är lite upprörd bara, för nu är det 2 avsnitt i rad som ni faktiskt har umgåtts fysiskt utan mig. Ja. Nu men var det ju så här, Mattias, att du var ju tillfrågad, vill du hänga med ut och gå? Ja, men och du kan ju inte fråga 5 minuter innan ni ska dra. I have a life, motherfucker. I don't. Jag måste åka till återvinningen, det är mycket viktigt att träffa mina vänner. Ja, visst, ja, men om du såg allt, den enorma mängd skräp som har legat på vår balkong sedan liksom i december. For the record så kan jag säga att bakluckan på vår bil var också fylld med återvinning. Jag tänkte att den slänger jag på vägen. Tror att den ligger kvar i bakluckan nu, eller? Japp. Japp. Mellanlagrings... anstalt, ja, eller någonting, jag vet inte. Det är där vi har den. Ja, nej, men sen är man ju jävligt busy med alla OS-sändningar här nu också. Så att det, skiter i er faktiskt. Jaha, ja. Herregud, vilka människor det finns. Ja, det har gått bra för andra halv, tre kvarts holländare och sånt där, har jag hört. Ja, jo, han har ju skött sig ganska bra. Ja, tycker jag. Bra. Skönt. Runt på skridskobanan. Släkten i Holland är inte nöjd, kan jag meddela. Nej, är det så? Ja. Jaha, ja, vad fan var det här nu? Ja. Ja. Så det är så. Hörrni, vad har ni i glas? Alltså, så här är det, David har plockat fram finglaset idag. Ja, oh, the crazy glaset, ja. Ja. Då blir man ju lite nyfiken. Vad är det som förtjänar denna upphällning? Ja, och vad är det för glas kanske vi ska recapa? Ja, men det är den här som jag pratade om sist, tror jag. 1920s Professional Blenders glas. Jag... Det var ju flera avsnitt sen. Var det flera? Ja. Men då blev jag lite så här inspirerad och har använt den några gånger sen sist. Idag så har vi en Talisker Distillers Edition, bottled 2015. Mm-hmm. I glaset. Mm-hmm. Och den är ju på precis under 46. Så 40-46 funkar bra i det här glaset, tycker jag, procent. Doftar gott. Doftar väldigt mycket bättre än vad det gör i Glencairn, måste jag säga. Så att det är bra glas där. Ah, coolt. Med tanke på att det var värt sin vikt i liksom... Ja, men verkligen, det andra. Går inte billigt liksom. Nej. Men ha, vad kul. Alltså det, du tycker att det funkar om du tar någonting som är väldigt alkoholstarkt eller fatsäkt, så då blir det liksom... Ja, då koncentrerar den alkoholen så himla mycket, så det, så minns jag i alla fall. Det var ju länge sedan, men jag minns det som att det blev lite stickigt och brutalt i det här glaset på fatstyrka då. Jag kan ju då säga, nu när jag ser det här glaset live för första gången, jag som har problem med min enorma näsa och vanligt Glencairn-glas. Den här har ju varit helt kört för min del. Ja, den är, man liksom, näsan är långt, långt över det här lilla hålet som man dricker ur. Ja, det hade inte gått för mig. Mm. Ja, det var ju någon som la upp också på Facebook just där han kom att tänka på när någon inte fick plats med näsan i glaset just det, skulle doftas. Väldigt roligt. Ja. Yep. Kommer varken ihåg namn eller vem det var, men det såg skoj ut. Ja. Faktiskt. Vad har du i glaset då, Jeroen? Du, jag sitter faktiskt med någonting så udda som en kanadensisk whisky som vi faktiskt fick tillskickat oss. Och det var ju verkligen... Mm. Ja, det var vi verkligen... Kommer ihåg förra avsnittet som vi pratade om så här, vad skulle man vilja se mer eller mindre av i branschen? Mm. Ja, då pratade jag lite grann om så här, blended på lite mer styrka var det ju kul. Och kanske lite mer ålder på. Och... jag grävde ju fram i mitt inte så stora, men ändå whiskyskåp, den här Langs Superior, en femåring på
på 48% med lite Glengoyne tydligen. Just det. Ja. Just det. Men vi fick ett sampel då på posten. Men vi kanske ska prata mer om det efter vi har hört vad Mattias har i sitt glas. Ja, vi kan ju prata om det då direkt där, för jag har precis samma i mitt glas nämligen. Det är bara jag som inte kör JP Weiser 23-year-old just nu. Alltså. Jag har faktiskt en Brooklyn Special Effects alcohol free öl också. Mm, den är bra tycker jag. Den är god. Fina grejer. 3,40 på Ica. Det finns säkert på andra affärer också. Jag har inte sponsrat av Ica på något sätt. Nej, nej, men det här var ju faktiskt roligt. Det var ju ganska vältajmat tycker jag nu då, att vi fick faktiskt varsitt sample när vi pratade om det här med blended på lite mer ålder och lite mer styrka. Och fick ett litet sample i huvudet så det smällde i det liksom. Ja, men här då! Ja, men verkligen lite så här. Vi pratade om det där som bara så här, ja, här har ni era jävla käften. Mm. Och då är det alltså en JP Weisers 23-årig blend, cask strength blend, rare cask series på 59,9%. Ja. Vad är det du brukar säga, Jeroen? Feisty little bugger. Ja, det kan man väl säga. Då måste jag nästan fråga David så här, har kanadensarna någon liksom så här tradition av att lagra sin alkohol liksom på 99,7% när de fyller faten, eller vad är det frågan om? Jag vet faktiskt inte. Nej. Men det, och jag vet heller inte riktigt var i Kanada det här destilleriet finns. Men generellt så brukar man ju säga att om det är torrt klimat så kan ju alkoholhalten till och med öka över tid i faten. Mm. Ah, ja, för nu tänker man sig liksom Kanada, då tänker man långt norrut. Så tänker man, inte det kan speciellt det inte torrt vara. Nej, precis. Ja, men, kanske torrt och kallt i så fall. Mm. Ja, precis. Ja, jag har ingen koll på klimatet där. Fast å andra sidan, hej, i somras så var det ju total jävla heatwave i Kanada. Det var ju så att folk dog just av värmeslag på gatan. Right. Och så det ska vi vara glada för det var då den här whiskyn kom upp. Nej, folk dog bara, men nu pratar vi om viktiga grejer här. Fatstyrkan på den här blended whiskyn. Ja, men det är kanske inte bara torrt och kallt i Kanada. I Kanada, nej precis. Nej. Men vad precis. Kul att ni har en, för jag har inte provat den än, men jag har smakat den. Som en sån här, gjort ett litet intryck bara. Det blir kul att jämföra vad ni tycker om, vad vi alla tycker om den där. Det här är ju faktiskt precis. Första gången vi får ett sample så som podd. Vi har sagt att vi inte ska prova whisky på podden, men nu sitter ju ni med den och jag har också provat den lite snabbt så där. Vad tyckte vi om det här? Alltså, vi kan ju säga att vi provar den inte, för att vi dricker ju bara. Exakt. Ja, nej, men och sen så var det väldigt roligt att det var någonting jag efterlyste och som svar, klart och betalt som svar på med vändande post, så kom den här i princip. Ja det är väldigt lustigt så. Eller skoj. Roligt. Ja, tycker jag. Jag gillar den. Jag tycker den är skitgod. Ja, men jag håller med. Som liksom den kanadensiska whiskyn som jag känner till. Min pappa drack gärna det, men han drack alltid whisky blandat med någonting. Ginger ale, is, sodavatten, sådana grejer liksom. Och då passade den kanadensiska. Den blended som han köpte, den var billig och den smakade väl inte liksom rekordmycket på något sätt liksom. En klassisk blended, bra pris, inte så mycket att hävas över liksom. Men det här tyckte jag, jäklar i min lilla låda liksom. Det har liksom 23 år och sånt där. Jag vet inte, det blir ett något slags djup i den tycker jag. Som, som jag verkligen gillar. Och väldigt karamelligt sådär liksom. Ja. Kola och lite kanel. Sånt, grejer. Kanel kan du vara själv. Vet ni, nu kommer jag på varför jag tycker att den här är god. Aha. Mm-hmm. Vet ni att det finns den här amerikanska, eller kanske det är till och med kanadensiska tuggummit som heter Big Red. Ingen med kanelsmak. Ja. Mm-hmm. Aha. Är det den du tänker på? Här är den. Det är flytande form. I flytande form med lite alkohol på. Eller mycket. Vad cool. Ja. Mm. Ja. Ja. Så att, men det här är ju, om jag får liksom, precis så här menade jag. Liksom. Ja. Det här är ju jättebra. Gör så här flera av er. Verkligen. Liksom, tycker jag. Ja, men alltså priset, det... jag vet inte vad priset var, men jag tror att det var under en tusenlapp. Så att det är ja, du, liksom... det, alltså priset är, jag tog upp den här, 689 spänn. Va? För en 23-årig whisky.
För en 23-årig whisky på nästan 60%. Det är, får man ju lov att säga är bra. Det är, alltså, det är bra bang for the buck. Ja, det tycker jag. Ja, det är bra bang for the buck. Mer sånt, gärna. Ja. Men vet du, en grej som jag tänkte när jag provade den här Giron. Och nu tror jag alltid att vi sa allting i förra avsnittet. Men ja, ja. Vid något tillfälle så pratade vi om det här med gammal grain whisky. Mm. Och du var så här, ja, jag har ju aldrig provat det. Jag skulle nog nästan säga att du har provat det med det här. För jag tycker den här J.P. Weisers kändes som en single grain. Okej. Okay. Alltså, jaha, som skotsk blended whisky som har den här malt-whiskyn gjord i pot stills. Mm. Den doftar och smakar inte riktigt så här. Den här är liksom nättare på något sätt. Den kändes, tyckte jag, mer som en single grain. Som en ren grain whisky. Okej. Okay. För att, och jag tror, jag vet ju inte, men den kanadensiska traditionen är ju att göra liksom blended på majs whisky och rye whisky. Men det känns, bara utan att veta liksom, men jag tyckte att den här whiskyn kändes som, det här, allt här är kolondestillerat. Med liksom, det är en ren. När det är så här, men det här är typ som jag tycker gammal grain whisky brukar smaka. Okej. Så här, nätta, fina toner. Trots att den var så här 60% nästan, så kunde man sticka ner nosen jättedjupt i glaset och bara... Ja, visst. Det går bra. Nej, men det är sant. Ja, det finns ju ingen skitighet att snacka om, tycker jag. Nej, verkligen inte. Nej. Men, ja, det var kul. Och den är ju unik för Sverige, om jag har fattat det hela rätt. Det här släppet, liksom. Jaha, roligt. Okej. Okay. Så. Så liksom billig, gammal, hög alkoholhalt, blended. Det var ungefär som att... Som att vi har ingått en deal här med distributören. Först i ett avsnitt, klaga på att det här inte finns. Precis. Och sen får ni den här. Ja. Sen kan ni säga, den är skitbra. Helvete. Ja, det känns som att vi är väldigt köpta. Du ska avslöja det, David. Eller hur otroligt billiga vi är. Skicka 9 centiliter sprit och sen giddrar vi 10 minuter om någonting. Exakt, vi brukar ju säga att ett sample är 70 centiliter. Men det här var ju faktiskt en fånig flaska. Så ja. Men kul. Men vi har ju fått fler tips om det här när vi pratade om mer eller mindre från branschen. Mattias, du har samlat liksom lite. Jag har samlat lite grann. Enorma tittarstorm, tänkte jag säga. Ja, nej, nu. nu är vi på tv till och med, en tittarstorm. Ja. Jo då. Gå från läsare till tittare. Ja, men David, har inte vi berättat det att allt när vi spelar in det här, vi spelar ju också in videon, så det finns ju på våran YouTube-kanal. Det här är helt nytt för mig, alltså. Och jag som har suttit här naken i 2 år och spelat in. Ja, nej, Mattias. Och att vi ännu inte har fått en tittarstorm på grund av det. Eller? Ja. Nej, det där var ju faktiskt osanning, men snart är avsnitt 100. Vem vet vad som händer då? Exakt. Åh, fan! Ordning i klassen. Våran tittarstorm består bland annat av en Mattias Ramberg som skriver, han skriver så här: ett fenomen från börsen, citat, fear of missing out. Ja, just det. FOMO. Alltså att folk köper för att inte missa tåget och sen blir det upphypat eller övervärderat. Han skulle vilja se, precis som vi, högre procenthalt, minst 46 på allt. Mm. Mindre NAS, tack, skriver han. Och mindre upphypade priser. Sen när man börjar dricka single malt så har det varit en enorm prisökning. Ardbeg till exempel dubbelt så dyr. Mm. Sen, han säger inte hur länge han har druckit eller liksom jämför. Men... Nej, just det. Och det är säkert än värre för er veteraner som har varit med ännu fler år. Ja. Titta på David kanske. Ja, men... titta på David. Och sen skriver han lite grann så här att vi har väl oss själva kanske att skylla för denna prisökning på grund av andrahandsmarknaden. Mm. Denna utvecklingen gör ju att folk köper och bunkrar bara. Att det blir en investeringsmarknad tyvärr. Just det. Mm. Men han vill ju ha mer procent och mindre NAS. Mm. Ja, det är mycket som är klokt där, för det är mycket, alltså, dels att andrahandsmarknaden är medskapande till de här höga priserna, för om destilleri A släpper en flaska för 1000 spänn och sen ser de att på andrahandsmarknaden så går den för 1800. Mm. Ja, visst. Då tänker ju de, varför i hela friden ska alla de här privatpersonerna tjäna 800 spänn när vi kan tjäna dem? Ja, det tänker de ju helt rätt i. Ja, menar, det är ju inget konstigt. Varför så,
ibland så kan jag bli lite så här när folk bara klagar på de höga priserna, så bara, fast egentligen klagar du på att du inte kan tjäna lika mycket pengar när du flippar en flaska, din jävel. Alltså. Ja, precis. Samtidigt så är det ju väldigt tråkigt med de här, det är absolut så att det drar iväg liksom, priserna. Ja. Det är väldigt exkluderande. Ja, ja, och sen har vi våran trogna lyssnare Fredrik Björkholm, han som ofta hör av sig. Han skriver, hej igen grabbar, håll helt med er om åldersbestämd blend whisky, det vore väldigt roligt. Mm. Ja. 23-årig till exempel. Ja, det var början. Ja, just det. Keep them coming. Och sen fortsätter han så här, jag tycker egentligen inte att det behövs mer whisky och fler utgåvor. Man hinner ju inte med att prova ens en bråkdel som det är. Aha, hellre sant. Hellre färre utgåvor med högre kvalitet. Mm. Många destillerier kan bli bättre på att buteljera sina core range whisky så att på aningen högre alkoholhalt. Några av de bästa 12-åringarna som idag är goda, men efter ett tag känns för blaskiga, skulle ju kunna bli riktiga höjdare. Alltså ger han exempel på Old Paltney 12, Anjok 12 till exempel. Mm, just det. Och sen han har ju tagit action på det här och själv hört av sig till destillerierna och påpekat detta. Så att, ja. Wow. Han uppmanar flera att göra detsamma. Då kanske det blir en förändring. Ja, men det är ju, visst. Kundkraft. Smart där, just det. Och sen avslutar han med att om någon prompt vill behålla sin whisky på 40% så ge ut en batch av sin 10- eller 12-åring i cask strength varje år som till exempel Laphroaig gör. Just det. Laphroaig har ju den grejen att 10-åringen är på bara 40 men så en gång om året så kommer en cask strength version. Mm. Det vore ju liksom fantastiskt om det nu, förstår om man vill hålla priserna nere lite, man har så här, en viss typ av trogen kundkrets som alltid köper den där på 40, de kanske inte är vana vid 46, man glömmer det liksom, hur många folk som liksom inte är vana vid högre alkoholhalter. Ja, men släpp en cask strength då en gång om året. Ja, det vore ju amazing, tycker jag. Ja. Det håller jag med om. Och det är kanske också då för destillerierna en värdemätare. Är det folk som köper det här? Och jag tror det. Mm. Jag tror att det skulle gå ganska bra. Ja. Med tanke på hypen också. Sen har jag en sista här från vår man i Japan. Martin Linder. Och han skriver väldigt kortfattat så här. Hej, mer. Vinlagrad whisky och som ni nämnde transparens. High Coast är ett föredöme med en casklist för varje batch. Ja, verkligen. Mm. Mindre. Överprisad Diageo-produkter och liknande. Octomore, etc. Och sen ger hon så tipsar han dig om en Ballantines 17 år tribute release på 48%. Riktigt bra. Åh, nice. Den kände inte jag till. Finns inte på systemet tyvärr, men den är ju värd att hålla utkik på. Precis, det är väl det som är grejen när Martin kommer med sina grejer så här. Den här finns, det är bara så här, fast inte. Ja, men kanske någon tax-free eventuellt om man nu får börja resa igen. Vilket man... Men Martin Linde kanske måste åka hem till Sverige någon gång. Men sen kan det ju också vara så här, tänker jag, när vi sitter och resonerar kring så här. Ja, men blended, det vore bättre om det fanns mer åldersbestämd blended på högre alkoholhalt. Och sen så liksom, det kanske är så att det finns en del av det, men man håller inte heller riktigt utkik själv. Jag vet att när jag var med Lars på Bordershop och kollade på det, de har ju enormt utbud. Då vet jag att jag blev irriterad när jag såg de här jättestora märkena som Ballantines och Chivas Regal och allt vad de heter. Liksom. Okay. Att de har sina så här, här har vi en på en 25-åring och så bara på 40%. Man bara, men nej! Ni kan inte ge ut så gammal whisky på bara 40. Liksom, vad fan! Okej, aha. Det är nej! Man är ju jätteirriterad liksom. Icke. Men det har ju absolut inte så att jag håller benkoll på liksom utgivandet av blend whiskies. Så. Nej, jag kanske inte. Jag har sökt lite då och då liksom när det har kommit på. Men till och med den här som jag pratade om förut, den här Langs Superior Grain, den finns ju inte att köpa längre. Den här femåringen på 48. Mm. Lite Glengoyning. Alltså, tydligen slut. Sen är det ju bara så stora applåder för alla som sätter ut åldern 5-year-old på en flaska. Alltså, ja, det ska, det får man väl alltså säga. Jag bara älskar det. Mm. Jag tycker det är helt suveränt. Den drog de tyvärr tillbaka sen, men Ben Romack, ett av mina personliga favoritdestillerier, de hade ett tag en 5-year-old. Och just på 40% också, så här, det var skitbilligt, den kostade typ så här 22 euro. Alltså, någon sån här
åt det hållet. Som var deras core range liksom. Ja, som deras, precis. Som den billiga så här, entry level, riktigt, riktigt. Det är ju klockrent, varför gör inte fler? Jag tycker det är skitroligt, skitroligt. Mm. Men sen antar jag att folk, att de ska satsa på att det ska vara lite exklusivt med märket och så här. Men ja, jag gillar det. Jag tycker det är hellre att det står 5-year-old liksom, än att det är NAS. NAS. Ja, ja, absolut. Ja, men verkligen. Kunde vara en lösning. Verkligen så. Mm. Veckans ord tänkte jag att vi ska ta nu, och Mattias, vad tusan ska vi få lära oss mer om idag? Ja, jag vet inte om jag vågar säga det här. Det kan bli att vi inte får sända det här avsnittet. Det är... Vi får sätta en sån här parental guidance, explicit lyrics på. Okay. Vi ska få veta mer om stripping. Oh god. Ah, okej. Okay. Det roliga är att jag har precis börjat lyssna om på My Dad Wrote a Porno. Ja, ja, ja. Så jag har så här, vad kommer nu? Liksom, Belinda blinkt och sen så är det... Underbar. This show contains... precis. Our language, nudity, basically all the good stuff. Ja, precis. Snackar de om sprit? Nej. Nej, det är... Det, är det förekommer ju, men det är ju Chilean Chardonnay. Stripping, hur som helst. Stripping. Mm-hmm. Alltså, jag har ju varit inne på det några gånger i den här podden. Nej, men David. Men att jag kan älska så här, det amerikanska destilleringsspråket, det här med puking och slobberbox. Alltså, de har så här otroligt liksom... Och sen så är det så här, när de säger inte wash still, de säger beer still, för de kallar wash för beer, för det är öl, liksom. Alltså de är så. Och stripping är ett amerikanskt ord som de kan använda i stripping column, stripping still, stripping run, säkert något mer stripping också. Och det är liksom, alltså när man destillerar, så är det ju i grunden, så har ju det här ölet och du ska ta bort massor med vatten ur ölet. Ja, ja, visst. Det är ju liksom, du ska koncentrera alla de andra grejerna som finns i ölet, och sen så får du med massor reaktioner och balla grejer som händer, men i princip så är det så här. Du ska strippa bort vattnet. Ja, och då är det är precis det. Stripping column, det är den kolonnen som bara, du bara tar bort så mycket vatten som möjligt. En stripping run. Det är som första körningen i en mäskpanna. Du ska bara ta bort vatten. Ta bort en run i en körning då. Stripping run låter ju som något helt annat. Stripping still är den pannan. Han har fortfarande på med den här jävla runnen. Ja. Ja. Still stripping. Streaker på en fotbollsplan. Då. Exakt. Ja. Han har ju redan kört sin stripping då. Alltså. Ja, precis. Exakt. Men så det är helt enkelt amerikanska för ta bort vattnet när vi destillerar. Så, okay. Stripping run, stripping column, stripping någonting. Ja. Mm. Man tar bort något helt enkelt. Ja, jag tror kläder, att det var... H2O. Ja, exakt. Den här, det finns en skotte, eller om han är engelsman, Matthew Ferguson Stewart, som är fantastisk whiskynörd. Han har skrivit en supernördig teknisk essä, om jag minns rätt, som heter Get That Water Out of My Beer, som handlar om hur man destillerar. The Art of Making Whiskey, liksom. Ja, men precis. Om jag minns, bara den titeln nu. Vi får ha mer än i show notes, så får det visa sig att det handlar om något helt annat. Men... Den är ju jättebra. Ja, för hela vatten i öl är ju fan ingen hit. Alltså. Nej, för tusan. Nej. Styggelse! Ja. Ja, jag såg här i veckan att våra vänner på Macallan har faktiskt slagit rekord. De har faktiskt släppt kanske en av de fulaste flaskorna med, inte bara flaskan. Nej, det finns flaskan. En fulare. Ja, jag tänkte, de fulaste skotska flaskorna, eller? Okay. Ja. Nej, den är faktiskt fulare. Men har du sett också, det ingår tre stycken bronshänder som håller i denna styggelse. Alltså det är ju liksom... Ja, nej, det är vedervärdigt. Men det, tydligen är det ju inte det som folk fokuserar på, utan det är whiskyn som då är rätt gammal faktiskt. Ja, de försöker ju påstå att det är världens äldsta whisky, men det är ju det vi nu är här för att... Och då ska jag säga att 81 år gammal hävdar han den eran, och den hävdar att då att den är äldst. Men not so fast. Nej, verkligen. Nej,
Det är ju så här att vi på en trea whisky slår ju världsrekord nu med världens äldsta whisky. Det är dags. Ja, det är dags. Alltså 81 är ju för tunnisar, så vi kommer nu släppa vår första whisky. Den är 82 år gammal. Precis. Och den är från ett, jag har med mig här boken Scotch Mist av Brian Townsend. Inte mist som dimma, utan mist som borttappad. Ja, ah, okay. Och inte Townsend som musikern, utan whiskyförfattaren. Ja, okej, okej. Och det kommer, den här whiskyn som vi har fixat nu, som är 82 år gammal, kommer från destilleriet Strathdee. Låter som en rappare, men det är det inte. Nej, det är ju inte det. Därför att det är ju inte många som känner till det här destilleriet, för det la ju ner, destillerade de sista dropparna 1942. Men jag var ju på besök i Aberdeen. Då vill jag bara inflika att 1942 kan man ju anse att det var en liten turbulent tid. Ja, ja. Precis. Och den här faten som vi använde, vi har ju två fat till den här 82-åringen som vi har gett ut. Den har ju vintage 1939. Var också lite turbulent. Kan du ju snacka turbulens, va? Fatfyllningsdag. Precis, 1 september 1939. Det hände lite speciella grejer. Det var lite grejer då, ja. Nej, men jag var ju i Aberdeen och så träffade jag ju en man som hade jobbat som mashman på Strathdee, och det visade sig att han hade ju 10 fat från det här destilleriet i sin källare som jag kunde köpa upp. Så vi på N3 Whisky kommer ju flera gånger om kunna slå alla rekord så fort Macallan håller på med de här fula flarrorna. Ja, precis. Det känns lite speciellt, tycker jag. Jag tycker att det känns speciellt, och det känns ju väldigt roligt för den här mashmannen som du träffar, att han äntligen ska få sitt hemmaspa, för att jag har ju legat i vägen de här. Ja, här hela tiden. Ja, just det. Exakt. Tråkigt. Så det var ju bra att du kunde hjälpa honom och lyfta dem, den bördan. Helt ja, men verkligen. Verkligen så. Ja. Och den heter ju The Breach, den här, istället för The Reach. Den tar sig igenom allt. Mattias, du kanske kan berätta lite om designen på vår flaska och idén som vi hade. Det är nästan ett genombrott för allt för en trea whisky. förlåt, designen, flaskan, just det. Ja, den här är ju väldigt speciell. Ja, den är väldigt speciell. Vi tänkte att vi skulle ha en flaska som var lite mer av det avlånga slaget. Så att den har ju liksom en kropp som är... Ja, men det är så här termosformad kropp, kan man säga. Lång, typ 20-22 centimeter hög. Ja. Kanske en 6-7 centimeter i diameter. Hur mycket rymmer den här, Mattias? Alltså, den rymmer ju 70 centiliter, så det är ett sampel. Just det. Det är ett sampel, precis. Vi ger ut en i sampelformat. Ja, precis. Sen har vi då en svag avrundning på toppen av den här liksom, cylinderformen. Nästan som ett par axlar. Liksom, ja, som ett par axlar. Och sen ovanpå det så är det som en smalare cylinder som går upp då, som är som en hällpip, kan man säga. Nästan som en flaskhals, eller? Ja, som en flaskhals, precis. Ovanpå den här flaskhalsen så har vi då det sitter ju en kork, och sen är det förseglat med guldfolie. Just som man då med fördel kan rycka när man har fått lagt händerna på den här flaskan. Kan vi vanligtvis så brukar det ju vara etiketter, men vi tänkte att vi ville ha någonting exklusivt, eftersom det nu är världens äldsta whisky som lanserar. Är det kristall, eller kanske de här, vad heter de? Ja, det skulle man kunna tro, men nej, utan vi var ju tvungna då, för att få det här riktigt, riktigt exklusiva utseendet, så jag har ju gamla kontakter från mina tider på designskolor. Det finns en kille i Polen som är skitduktig på alltså, han har ju utvecklat en speciell teknik på hur man kan liksom få fast färg på glas. Och han har då förfinat den här tekniken så att det ser ut exakt som om man har ritat på glaset med en spritpenna. Oh! Wow! Okay. Det här är ju alltså en så här högkvalitativ färg och en tryckprocess som han har utvecklat. Det är bara han i världen som klarar av att göra det. Den är alltså unik. Den är superunik. Det finns liksom ingenting som liknar den alls i världen. Och
det som är nästan bäst med den här flaskan, förutom att vi slår världsrekord, det är att ett sånt här 70 centiliters sampel kommer ju släppas på Systembolaget till ett extremt förmånligt pris om man använder rabattkoden N3Whisky. Då får man en flarra för bara 2,5 miljoner. Och vi vill betona att vi tjänar ingenting på det här släppet alls, vi tre. Utan det här gör vi bara som en ren grej för att få fram namnet på vår podd lite bredare. Och givetvis för att ge en liten örfil åt McAllen och Edrington över att de skryter över att de har världens äldsta whisky, för den har ju vi. Men i övrigt är det ren idealism här alltså. Och 2,5 miljoner tycker jag ni ska hosta upp, för den är väldigt speciell och fin, den här flaskan. Ja. Enorm. Ja. Jag är nästan, jag saknar ord. Det känns, det känns verkligen stort. Men jag har ju två frågor som jag tänker att du och våra lyssnare är väldigt nyfikna på. Mm. Nummer ett, är den rökig? Bra, Mattias. I taught you well, my son. Det är ju en Highland whisky som lades på fat 1939. Vid den här tiden var det ju peat, va? Så att det finns ju rökslingor kvar, men efter så många år på fat så är det ju i princip odrickbar ekjuice. Men vi tänker så här att det här är ju en investering för livet. Mm. Och med den här speciella flaskan och det här speciella trycket som ser ut som att det är spritpenneritat bara på en vanlig flarra, så är det ju liksom någonting som man ska ha stående i skåpet. Det är ju inte meningen att man ska dricka det här. Nej, gud. Okej, det svarar ju nästan på min andra fråga då. Så då är det så att om man ska dricka den, då är det några droppar varmt vatten som ska i. Ja, då är det varmt vatten. Ja, för att verkligen ta fram den här Highland-torven. Aberdeen-känslan blir ju väldigt kraftig med just varmt vatten. Mm. Ja, det kanske ska sägas att den har ju legat i den här snubbens källare då ett ganska bra tag. Hans duschkabin står ju precis bredvid, så det finns en viss liten dubbelduschkänsla i den också, kanske ska ju tilläggas i den här ekjuicen. Men det ska ju inte drickas, eller hur? Det ska ju stå i hyllan. Nej. Jag vill bara poängtera det. Ja. Det är nästan lite bliv-tvål, sådär. Ja. Kan vara. Mm, ja. Det finns en väldigt tydlig batchlista här som vad som ingår, så att vi lägger upp den på Davids blogg. Ja. Tack. Och därmed är vi framme vid veckans destilleri. Det måste ju vara Strathdiva i Aberdeen som lades ner 1942. Vet du, jag tänkte på det, men nej, så kul ska vi inte ha. Han också, okej. Okay. Ja, visst vet du. När man hade Scotch Mist fram och allt, jaha. Nej, David, vi drar oss tillbaka till Fäderneslandet och du ska få prata i 3 minuter om Gammelstilla. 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 En grej som är rolig med Gammelstilla är att det ligger ganska nära Mackmyra. Jag har faktiskt aldrig varit och hälsat på där. Så jag har inte sett själva destilleriet. Men det är i krokarna av Mackmyra, ganska nära. Det grundades, nu ska vi se, de har varit igång i nästan 10 år nu, tror jag. Och det namn som man så att säga känner till när man säger Gammelstilla, då tänker alla så här, Per Ottnargård heter han som... Mm-hmm. Ja, som syns. Men jag tror att de var ett gäng på typ 10-12 pers någonting som grundade Gammelstilla. Så de är någon så här kompisgäng som drog igång det där destilleriet. Men det är han som är ansiktet som syns på något sätt. Okej. Okay. En annan ball grej med Gammelstilla är att de har pannor som ser jättespeciella ut. Mm-hmm. Okay. De är formellt sett pot stills. Om man skulle säga på engelska så här, vad är det här för pannor? Då skulle de falla in under pot stills. Men de skulle ju aldrig riktigt kunna falla in under min översättning av pot stills, nämligen traditionella kopparpannor, för de ser så balla ut. Och de är gjorda... vilket sätt? Ja, men de är gjorda i Sverige, för det första. Vilket är så här, de har någon sån här någon verkstad som har dragit ihop den här. Och de är mer som 2 cylindrar. De är jättesmå. Och så är det så här supernedåtlutande line arms som är jättesmala.
Alltså vi får lägga upp några bilder på de här pannorna i show notes. De absolut, trotsar liksom beskrivning. De är jättehäftiga. Okej, okay, coolt. Och det brukar ju normalt betyda att jag är så här, ja, och därför smakar det också liksom inte något kul. Utan jag brukar ju vara lite så där med när det är andra slags pannor. Ja. Men gammelstilla, det jag har provat, och jag har väl provat det mesta av de officiella släppen. De har också massa privatfat som jag inte har smakat av dem. Okay. Det är de håller väldigt hög kvalitet, gammelstilla. Och de kul. Tyvärr släpper ju allting i väldigt små, det är ju jättelitet destilleri. All right, mm-hmm. All right. Så att det kommer ju inte några såna här, och nu kommer ett släpp med liksom 6000 flaskor, utan det är ju mer så här 900 flaskor. Okay. Och så vid släpp så säger det zoop, och sen så är de borta. Mm. Skulle du säga att det finns rök i... Jag kom på det att jag hade glömt. Gammelstilla är orökigt. Men en väldigt kraftig stil, liksom. Mycket doft och smak. Det är ingen viskande whisky, precis. 3 minuter, där, boom. Åh, det låter ju kul. Jag tror inte jag smakat någon heller. Jag kanske har fått någon prov hemma hos dig någon gång. Jag har ett par öppnade, så för nästa Attack on the Whisky-skåp så just ska vi bara inte bara ta den här Talisker, eller? Utan då ska vi prova lite gammelstilla. Trevligt. Det är en bra grej. Shit, vad härligt. Kul, ja, hörni. Lite svenskt. Ja, men eller hur? Och ja, kul att släppa lite rekordwhisky så här från en liten whiskypodd i Sverige. Tycker också, det känns ju kul. Ja, det känns speciellt faktiskt. Ja. Men med det så stänger vi avsnitt 98 här helt enkelt. Och ni börjar närma oss 100 nästan. Ja. Men vi säger att på entrewhisky.se/98 hittar ni mer om det vi har pratat om. Lite sköna länkar. En kanske bild en bild på en stripping run. Ja. Och en bild på vår världsrekordflaska. Så det är så. Exakt, exakt. Yes. Hörrni, fortsätt höra av er. Facebook.com/entreawhisky är en bra kanal. Vill ni mejla? hej@entreawhisky.se är er adress. Så kommer man fram till oss. Då var Mattias. Tack för denna gång. Vi ses nästa vecka. Det gör vi. Hej. Ha det bra. Hej. Hej.